Det är helt otroligt vad snygga. Hallå allihopa och välkomna till en ny episod av Let's Play Dead Rising 1. Episod 22 det här nu. Och om ni kommer ihåg vad som hände i förra episoden så gick vi och hämtade en massa jävla skit. Okej, inte skit. Men det är en massa saker som Isabella ska använda för att typ göra oss normala. För vi är faktiskt infekterad helt plötsligt. Men hon ska göra ett botemedel, så vi har gått runt och hämtat massa grejer. Jag sa typ samma sak nyss, men jag sa det igen för att why not? Ja, i alla fall, vi hämtade alla grejer förra episoden. Nu så är det tredje gången gilt, säger jag. Och nu ska vi tillbaka och lämna allting till henne. Och det jag hatar det, för det är bara massa sådana special forces snubbar överallt som är skitjobb, och sådana där jävla helikopter och allting. Nu skiter jag in och tar en här och bara krascher. Yay! Skitroligt! Döda mig inte, för då dödar jag din morsa. Du... Min farsa vet. Min farsa har kontakter. Han kan få dig arbetslös för det där. Okej, jag vet inte ens om Franks farsa lever, men... Ja, det spelar inte stor roll. Vem behöver en farsa? Okej, jag kanske har typ... Missbruk... Nej. Glöm att jag sa det där. Kan jag få komma upp för de här jävla lådorna? Så, tack! Oh! Ja, nu när de har dödat typ alla hela safe room och allting. Det här är ju typ enda säkra ställe i hela köpcentret. Och nu kommer vi här. Isabella, jag har dina grejer och nu blir det cutscene, så jag tänker sluta prata. So, this drug that stops the parasite growth. Have you ever made it before, or is it just a theory? When I was working in the medical lab, my brother asked me to research a method of suppressing the parasite. Of course, back then we didn't extract the hormones directly. We synthesized them in the lab. So, he was looking to protect himself from his own terrorist scheme. He wanted a way out, is that it? I don't know! I know he didn't bring the drug with him here. I have no idea what he intended to use it for. You think I'm just making excuses, but Carlito kept things from me. Even if you do manage to make this drug, it won't completely cure me, will it? I'm afraid not. When the effect wears off, the parasite will develop as it normally would, continuing the zombification process. Fat lot of good that does me. The only hope I've got now. How sad. I want to go home and eat yogurt. Jävlar, hon så crazy utom bara crazy eyes. This is all I need as far as supplies are concerned. Now all we need are some queens. Yeah, listen. Just how long do you suppose your drug will prevent me from turning into a walking corpse? During my research, I was never able to conduct proper clinical studies. To a certain extent, the period of effectiveness depends on each patient's physiology. It could be a year, maybe only a week. There's no way to tell for sure. Fantastic. So, I'll be a walking zombie time bomb. A time bomb? What? Once the drug's development was complete, Carlito poured his energy into starting an NPO dedicated to helping war orphans. We had 50 doses of the drug prepared. Not long after that, the NPO managed to find homes for a large group of children. Want to guess just how many? Saying he infected these kids and then gave them your drug? That he made 50 little ticking time bombs? I don't know. I just don't know. It is possible, though. Look at this. New York, DC, LA. These kids are spread all over the country. If your theory is right, the entire country could be crawling with zombies by now. I don't know what's worse. That we don't know for sure, that we can't warn anyone about this. Well, what we need to do right now is prepare the hormone and get you taken care of. Ja. Så då... Vänta. Ah. Så då måste vi ut och kolla klocktornet ute i parken. Men innan jag gör det så ska jag faktiskt spara. För... Ja, i och för sig, man kan trycka förbi katsen. Jag tänkte precis så här bara, för om jag skulle dö eller något så här, jag måste börja om. Då vill inte jag kolla på den jävla cutscenen, för de var jävligt lång båda två. Eller ja. Men jag kom på, man kan ju trycka förbi dem. Åh, vad lycklig jag blev. Hur länge jag spelade? Okej, då vet jag. Ja, så då har alltså Carlito gjort värsta typ... I stort sett planerar jordens undergång. Eller i alla fall USAs. Men jag skulle nog misstänka mig att... Eller jag skulle misstänka mig. Jag skulle nog misstänka att... Zombierna sprider sig från typ USA till... Ja, resten av världen. På något konstigt sätt. Ja, det är inte så konstigt nå. Folk reser. Och det är zombies ute i parken! Men då kanske ni undrar... Dog inte alla zombies? Jo, inuti köpcentret. Och de dödar dem ute i parken också. Och då kanske ni frågar er, bara, men hur kan det komma sig att det är zombies ute i parken då? Det har inte jag en aning om. För vad heter typ 100 eller vad det heter så här. Yeah. Åh! Det är fan helikopter jag sköt ner. Jag tror i alla fall det var helikopter. Det såg ut som det. Men nu blir en cutscene. Thing leads out of here, I doubt these zombies would just let us walk right through. Så det finns tyvärr en tunnel under hela skiten. Nu ska vi faktiskt öppna den här. You obtain regenerator. Okej, okay, ligger en trasig helikopter. Ska jag tillbaka till den nu eller? Jag tror det. Nu måste jag tänka... Fan, ingången dit. Jag tror det är den där vägen jag kollar på. Jo, det är det. Och som ni kanske ser så är det helikoptern tillbaka. Yippee! Alltså de är typ... De är som hela convex som är typ ute i parken. Eller var ute i parken. För det är typ... Om man dödar dem så går man ur parken och in igen. Då är de bara tillbaka. Och då, de här helikoptern verkar typ likadan. Om man skjuter ner helikoptern så går man ur parken och sen in i parken. Då typ är de tillbaka. Vilket är bara... Yay, det är helt värdelöst att döda dem. Fuck my life. Vad fan, nu ska vi tillbaka till henne. Hoppas att det inte är en jävla soldater som är här och typ... taskar och typ försöker skjuta mig, men det verkar inte det. Och innan jag går vidare så ska jag faktiskt dricka den här för... Jag vill ha fullt med liv. Det är alltid bra att ha liv. Allt är bra att ha fullt med liv. Och det är alltid bra att ha något liv med sig. Det är en viktig... läsak och komma ihåg när man kör Dead Rising. Spring, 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 spring. De får inte... Oh. Jävlar. Jag blev lite rädd som skulle börja skjuta med den här. För de var typ två stycken. Så jag bara... jag kommer dö. Kanske. Okej. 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 Nu blir det cutscene. Igen. Nej, det kanske inte blev. Men! The power is on! I alla fall här inne. Kan vi prata nu då? Ja. Bring me some adults. Oh. Crap. Hur många? Jag frågar hur många. Hon sa bara, ge mig några sådana då bara. Ja, men... Hur många? Hur många, kvinna? Kan du svara på det? Men nej, det kunde hon inte. Så nu ska vi hålla på att skaffa en massa queens. Och nu tänker jag ställa mig här. För nu är det lite så här bara, yeah. Eller vänta, då kommer jag att slösa tid. I Dead Rising 2... Helvete. Jag trasslar in mig i sladden till mitt headset. Men i alla fall. I Dead Rising 2... Så, oh, what a beautiful picture. Men i alla fall, i Dead Rising 2... Det är zombies. Jag saknar faktiskt zombies. De är mycket härliga. Men, för tredje gången. I Dead... Vad fan, vad jävla många zombies har kommit in hit. Vad heter hit igen nu då? Huh. Men det är bra, jag saknar faktiskt zombies. De är mycket lättare att typ ta sig runt och sånt där än vad jävla Special Forces säger om det bara jobbar. Men! För fjärde gången i Dead Rising 2 så vet jag att om man gör... Man kan mixa och hålla på och drinka då och allt sånt där. Det är säkert, det visar ju jag och Fylke när vi gjorde våran... Do a live commentary på Dead Rising 2. När vi bara körde lite, jag ska bara kolla vart den hela dörren är, jag går rätt. Men i alla fall, då visar vi lite så här. Och då vet jag att det finns en drink i den som heter typ alltså på svenska blir typ nektar eller något så här. Och den finns i det här också. Och i tvåan, då vet jag att när man dricker den, då kommer det fram en queen. Och jag vet att man får nektar om man typ blandar juice med juice. Då får man det. Och i tvåan då, igen, då spanar det typ en queen. Och den skulle vara väldigt hjälpsam nu. För det finns ett Paradise Plus där de här, vad heter juicen är. Så kan man, där finns också en sån här blender som man skulle kunna blanda ihop det då där. Men! I Dead Rising 1 däremot, då är det att om man använder, om man gör en sån typ drink eller vad fan man ska säga. Och sen... Vad fan? Vad fan? Okej. Jag går hit ner och sen går jag upp igen och hämtar ner. I alla fall, för då typ när man använder den här nektar i det här, då är det typ man, vad heter det, man gör så att det spanas typ queens mycket typ oftare. Men så typ då blir jag bara, yay, de spanar ofta. Det skulle vara bra att typ göra sådana drinkar och bara gå runt och typ mörda zombies. Det dåliga är att det finns typ nästan inga zombies. Men jag gör samma strategi som Johan gjorde, min brorsa, när han körde det här. Och när jag satt typ, hjälpte han att kolla och så här. För det var faktiskt, jag kom på den här. Och det är att helt enkelt åka runt. För här nere är det fortfarande fullt med zombies. Så att man åker runt här nere och bara dödar zombies. Och typ väntar tills spanen typ en queen. Och spanen när man dödar dem. Man också är döda zombies. Väntar tills spanen queen. Och sen så helt enkelt igång och bara tar den. Och det här kan man, det kommer ta väldigt lång tid att göra här, så jag kommer nog antingen typ helt klippa bort det totalt eller bara typ speeda upp lite. Jag tror faktiskt kanske jag ska speeda upp lite, så jag ses när vi har fått ihop, eller vi ses när jag har fått ihop några stycken. Jag vet inte riktigt hur många jag ska ha, men man ska ha lite, så vi ses då. For you to tell the truth most dire, there lurks a traitor in our midst who hath invoked the captain's ire. Don't deserve no mercy, we are to shoot him with a gun, but I am not an evil man, so first let's have a little fun. We'll tie that scoundrel to a... Okej, som ni kanske såg så pajade min bil nyss, för det blev typ, jag bara åkte och så över hippos bara, nej. Det var likadant som det blev med den här bilen nyss när jag åkte, så det var lite så här bara... Okej. I alla fall, jag har fått ihop, jag tror det är 5 queens. Fuck. Det jobbiga är att man måste ju bära dem i flaskor sådär, som man typ alltid gör. Så då tar jag en massa plats. Jag har blivit av med jävligt mycket. Eller mycket, jag har blivit av med väldigt många fina vapen. Och nu ska jag gå, för jag vill inte bli av med de här allra typ sista 4 jag har. Så därför tänker jag gå, nej, jag hade bara 4 queens. Men jag vill inte bra med de få som jag har kvar, så jag tänker lägg. Ja, okej. Så jag tänker gå och lämna av de queens jag har och fråga hur många till vi behöver. Så jag vet. Okej, nu går vi in hit. Kan ni flytta på? För om jag kommer ihåg rätt, så jag tror att vi behöver 10 queens. Skulle jag tro. Så om vi lämnar dem här, då kommer hon kanske säga att vi behöver typ 6 till. Någonting med nu. Vi lämnar av dem vi har. Ja, jag vet. Jag har queens här. Så det vet. Måste jag ge dem till? Okej, bra. Ah, precis. We need at least 10. Yay. Och vi hade 4. Så då behöver vi 6 till. Och det kommer ta väldigt lång tid. Och det här bara lämna över dem tar väldigt lång tid. Alltså, seriöst. Fan, jävla lång tid. Hon ska bara, oh yeah. Hon bara, åh, tack för denna. Jag kan inte bara typ lämna alla 4 på bordet och sen bara dra på en gång. Nej, jag måste vänta. Aj, shit. Jag får pausa. Så! Faktiskt, jag tänker nog göra så här då, för vi har nått... Ja, vänta, en del av den ska kortas ner. Men jag tänker faktiskt göra så här då. Jag tänker gå upp igen. Och så tänker jag... avsluta den här episoden, för... vi har faktiskt gjort en del, och jag vet att den kanske inte är... för annars brukar jag hålla med minst... så här som brukar vara minst 20 minuter. Men... jag har bara spelat in ett bra tag nu. Och även om jag har kort ner så kommer den vara... alltså den här delen som ska... förkortas kommer väl vara... jag vet inte, men det kommer bli i alla fall kort. Så det kommer bli en lite kort... det kommer bli en kortare episod än vad det brukar vara. Så enkelt kommer är det. Men i alla fall, det var allt för denna gång allihopa. Och jag hoppas att vi ses nästa gång, då jag kommer att ha samlat ihop. För jag tänker samla upp resten? Jag tänker samla upp resten av alla Queens off camera, för det kommer vara väldigt tråkigt att se på, tror jag. Så i alla fall, vi ses nästa gång, då jag kommer vara i detta rum och jag har samlat ihop alla Queens jag behöver. Så vi ses då. Hej då! Numbers and down to the depth below. Make that bastard walk the plank with a bottle.